Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och där Battle Simulator. Det är Tubbs. Gillar du Tubbs? Glöm inte tumma upp det här avsnittet så ska vi köra igång. Det är Cold War 3-kampanjen heter. Och den här banan heter Sneak Attack. Och då tänker jag så här, är det någon sneaky som kommer någonstans ifrån? Det vet inte jag. Vi har en del samurajer, vi har en munk och vi har två hivachor. Och är det någon som sover på jobbet? Det är inte bra. Jag tänker så här, vi börjar med två såna här shouters. Vad kan gå fel? Vi tar också en flankering. Fan, ni kommer gå så här. Ta en chokonucko där. En chokonucko där. Tack för Raptor Riders här som får vara där och där. Sen skulle vilja ha, alltså vi tar några snipprar. Och så några balloner så kommer i slutet. Och en Findus. Varför inte? Och några roligt secret vi skulle kunna pilla på också. Som vi inte brukar använda. Taekwondo. Well, don't mind if I taekwondo. Jag centrerar er lite. Soff. Så har vi en Bosse, en Lasse och lille Vipit. Let's go. Så, första shouten där. Good success, I would say. Och så kommer hivacherna och bara sprayar över raptorerna. Båda raptorerna är nere och deras förare. Vår fussroda är nere också. Madde tracker! Ha, take that. Det kom alltså ninjor som jag inte såg. Jag visste att det var något sneaky som jag missade. Fes du precis? Okej. Mr. Taekwondo här. Problemet vi har nu är ju det att vi är typ körda. För kolla, han träffas själv i foten. På grund av att de här deflektar ju. Clear. When everything else fails. Hur mycket ligger du på nu? 6 och 5. jag tror du har bra range. Vi får se, det kanske går åt funders där. Och så kör vi några protektor så här bara. Go Artemis. Ja, du sköt dina polare i ryggen. Kling klong. Problemet blir hivacherna nu. Jädra vad du. Ninja mini huvud. Och nu, ohoho! Jag klarar det där. Okej, innan de laddar om nu så måste du skjuta dem där. Artemis. Åh nej, det kunde ha gått. Vi fick ändå, vad heter det? En hivacha kvar bara. Kan vi, 400. Kan vi göra någonting som gör någonting som gör någonting, tänker jag då. Vad kostar det? 160. Ja, men ta Squire som är lite mer hälsa då. Fyra stycken. En, två, tre och fyra. Alla byxor. Ja, de är faktiskt inte dyra. Vissa är på rea också. Problemet blir ju hivacherna igen alltså. Vi kan ju ta en volley och det beror på precis hur den här träffar. Hur mycket av det här träffar. Bom, bom. Det bara regnar. Och en hivacha är körd ish. För den där kommer inte kunna skjuta bra. Skjut den högra, skjut den högra. Åh, vad gör du? Vad gör du? Akta, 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 akta. Vad gör du? Och ditt lilla päronfoster. Varför gjorde hon så? Mr. Broccoli kommer in här. Från ingenstans. Cavalry. De här jädra smygtrattarna har vi också. Tänkte inte på dem. Har vi någonting? Chokonuckus. Ni får stå här i... Vänta, gör sådär. Ta en chokonucku med en cheerleader.
vad kan gå fel. Och sen kör vi Raptor Rider, Raptor Rider. Vi kör Bosse, Lasse, Whippet får inte vara med. Gud vad de... Nej. Mr. Broccoli, nu ställer du dig upp. Och inte ramla ner i hålet. Åh jädra vad du har ont i huvudet. Boom. Okej, nu lägger du skjuta som en dår. Hallå, ge mig. Kula! Jag skulle vilja få ut... vad heter det? Få ut de där små... i vartserna, va? Nära att de träffar sina egna. Där ramlar en av mina i hålet. Hörru, vad är ditt problem? Du ska inte ha så jävla offensiv. Sluta med det! Idiot! Vad sköt du på? Ligger det någon här som är... Nej, jag vet inte vad han sköt på. Så, en hivacha kvar nu. Vad skjuter du på? Eller sitter du bara fast? Det är ju skitbra i så fall. Nu har vi det här. Mr. Chukanuku! Do this! Okej, det gick bra. Vart träffade den, undrar jag. Där! Du blev träffad i fronten, du! Pussigt. Och här har vi en dragon. Something burns. Burn, burn, burn. A ring of fire. A ring of fire. Då ska vi se. Nu gör vi det enkelt för oss. Ancient. Ballista här och ballista där. Sen så kör vi lite Snake Archers. Och två små vippits. Let's go! Och så missar du! Den ena är död där. Vad hände här då? Jaha, det såg ut som pilar. Men det här kanske... Alltså, vi måste ju få ut... De där. Det måste finnas något bättre sätt än ballistor, kanske. Det var en. Men det kommer inte räcka. Det kommer ta alldeles för lång tid. Det här är jättekört nu. Fire! Det var inte så... Vi klarar det! Ibland ska man ha lite flyt. Kolla vilken fin cirkel de gör. Det är lite så här konst. Tre munkar. Skulle ut och gå. Vi gör så här. Bam. Bam och bam. Vi gör så här. Ta bak det lite så. Sen behöver vi några grundtrupper. Grundtrupper. Vad är Kilber? Fan, det är så dyrt alltihopa! Ta två hobbit. Där har vi 130 kvar. Så behöver vi någon som är lite starkare. Vi får köra. Känn kebabsbett då. Jag tänkte det skulle liksom lura till dem lite med poisonerna. Men de blockar ju dem också. Så. Det går så där. Fast det här var ju intressant strategi av er. Sarissan tycker jag ändå gör ett bra jobb. Kebabspetta dem nu då! Det är bara du kvar, Leonis. Jo, superdöd. Åh, kula. Okej, då kör vi på range istället. 1, 2, 3. Jag vet att samurajerna kommer ju deflekta det mesta. Men så fort vi träffar så går det bra. Du kommer ju ta första stryken här. Det är tydligt. Fint hur munken bara blockar. Samurajerna bara. Ni får inte gå för snabbt, grabbar.
det här gick värdelöst. Har vi fått igen någon? Det är det jag undrar. Munken bara, flytt på er! Okay. Inte bra. Bonmager då? Det lär väl funka, tänker jag. Och sen... 350. Vi kör lite hobbits. Hopp. Jag tänker att bonmagen, får du en träff här när de är så där, så är det bra. Men ni är lite för sega i attacken. Nu är vi bara tre. Så ja. Nu är det bara munkarna. Hobbits! Attack! Krama dem! Fast bonmagen, du borde inte attackera nu, för då dödar du dina egna. Exakt sådär. Nu du kör, vet du. Om inte du får en superattack. Det fick du inte. Det är tre units kvar. Kula. Jag tror vi får köra en... om... Nej, det där kommer gå för segt. Men bonmagen, du gjorde ändå bra ifrån dig på något sätt. Men om vi gör sådär med sådär med bonmagarna! Och sen så tar vi... Vi kör klubbers då. Det är viktigt att de håller sig tight sådär, och att munkarna säger till samurajerna, ni får inte gå så snabbt! Ja. Kom igen, ställ upp. Do it, you can do it. Nej. Okej, inte bra alls. I got the plan. Shout. Vi flyttar bak er så här. Så 500 spänn kvar. Vad kostar fänsen då? 150. Hohoho. Och sen en vippit. Puff. Jag tänker om man shoutar bort dem. Till exempel här är ett jättefint hål, va? Om vi kan få timingen där, blir vi av med lite i alla fall. Fänster, kom igen! Jag är död. De där går, de bara... Där. Jättebra. Ah, shit, pommes frites! Det här kändes ändå helt okej. Tror ändå en shouter. Vänta, nu kör vi en riktig jävla YOLO. Vad händer om man tar en shouter och en cheerleader? Dum-dum-dum-dum. För de har ju liksom ingen range. Där ramlade en munk bort. Men du behöver inte fortsätta gå fram. Du kan stå still! Ja, ful tratt. Vi gör så här då. Om jag går in i dig. Jari! Space! Aj, fyr. Hallå! Funkar inte tjej... Hallå, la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 ! Lång! Aj, kula! Det är space jag ska använda, okej. Okay. Det verkar som den inte riktigt är med i matchen på just det här. Det är ändå 4 sekunder. Hö! Backpedla! 3, 2, 1, space! Okej, det där funkar inte alls. Jag är inte nöjd. Jag är inte nöjd någonstans. 250 kronor. Vi har faktiskt råd med muskötis.
Om vi kör den manuellt då, så får vi hoppas på att detta funkar. Fire! Faster! Missa eller vadå? Fan vad hälsa du har då! Kula! Gott folk. Jag är helt rådvill. Alltså jag menar range funkar inte bra här. Hozova. Fan har vi i och för sig. För om du fläktar ju det mesta, det är ju det. Så det är jättesvårt med ranged. Det kostar 1,5. En knight då. Knighten är prissänkt. Vad trevligt. Vad trevligt. Och så kör vi en healer. Vad bra. Och 4 squires då. Vad kan gå fel? Det mesta. Kom igen nu, Lord Arseltratt. Du får visa vad du går för, va? Lilla... Habro! Hugg dem! Och sova. Lille mini-monkey huvudet. Vad söt du är. Hugg! Han har världens minsta hatt också, men det är tur att han hittar en hatt som passar. Nej, nej! Hörru! Vakta healer nu! Vakta... vad kallar vi honom? Edmund. Ansgar. Kallar jag honom Ansgar? Jag kommer inte ihåg. Lord Arseltratt här. Kom igen nu! You can do it! You can do it! Lord Arseltratt! Kill him! Lever han fortfarande den där? I don't know. Vem är det som lever? Där har vi han! Han har en speciell svärteknik! Lord Ansgar! Kom igen! Kill him! Ajam! Kära tittare, vad tyckte ni om det här avsnittet? Tyckte ni om det? Glöm inte tumma upp det. Tycker ni inte om det, tumma ner det. Lämna gärna en kommentar och prenumerera om ni inte redan gör det. Och tryck i den lilla ringklockan. Och tryck i så att ni har alla notifikationer så ser ni när jag till exempel streamar. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Hejdå!